Hampus, en mand, der var meget i centrum i dag, det var dig. Ja. Hvordan oplever du den her meget, meget spændende kamp mod Rødovre? Ja, det var op og ned, skulle jeg sige. Det var perioder spiller vi bra, sen perioder spiller vi inte bra. Og sen, som du sa, så var jeg ganska mycket i centrum idag. Det målet som blev bortdömt, jag vet inte riktigt vad jag ska säga om det. Jag kände bara att jag stod framför mål och sen om jag åkte in i målvakten eller målvakten åkte in i mig, men ja, de dömde bort det, så tydligen så var det inget mål, så det är bara att acceptera. Men sen tycker vi spelar upp oss efter dem, gör sitt 3-1 mål och sen tycker jag vi spelar bättre i andra perioden, slutet av andra perioden. Och sen kommer vi ut i tredje och vi är inte riktigt med från början, men sen ja, det var riktigt skönt att vi lyckades vinna till slut och nu är det bara segrar som räknas här i slutspelet, så det var riktigt skönt att vinna. I får 0-2, I får 2-0 i serien nu här. To hårde kampe indtil nu. Hvordan skal I gribe den næste kamp an her, for at det ikke bliver så spændende? Ja, jeg ved ikke rigtigt, hvad vi skal gøre, men vi får ikke give dem så meget. Vi ved, hvor de spiller, så vi måske tæppe ytter og bare vinna nærkamper og spille lidt smartere i visse lägen, for vi ved, at vi kan spille betydligt bedre. Og sen, vi lykkes ikke. Første torsdag i mars. Vi lyckas ändå hitta vägar att vinna och det är det som är viktigast nu i slutspelet. Självklart så vill vi spela bättre, men ibland är det bättre att spela dåligt och vinna än att spela bra och förlora, särskilt nu. Ni kommer ut efter första perioden och fører 1-0, men plötsligt så är det bag 3-1. Vad sker det i de här minuter här? Bra fråga. Jag vet inte, det är som att det är någon falsk trygghet som smyger sig in och vi tror att det ska bli mycket lättare än vad det är. Att vi bara ska gå ut och göra fler mål, men så är det inte, utan vi måste verkligen spela tufft och hårt och fysiskt. Vi vet att det är det som är vägvinnande, så vi får inte ha såna här down-perioder under matcherna som vi har haft med de senaste två matcherna, utan vi måste hålla oss på en högre nivå ut med hela matchen. Men det såg också ut som att det var det där wake-up call, hvor I får forholdsvis hurtigt reduceret, och så kommer I tilbage i kampen til 3-3. Var det det, der skulle til for ligesom at samle, at I begyndte at stå sammen og koncentrere jer, eller hvad? Jeg ved ikke, det var, når det var blevet 3-1, og er det liksom, hvad er det som hände, liksom, kom igen her nu, og jeg tror vi kom tillsammans som en grupp lite og sa liksom, det går inte att acceptera att spela som vi gör just nu, utan vi måste upp och spela betydligt hårdare än vi gör, och då kommer målen också, och det ser vi, så vi vet hur vi ska spela för att vinna matcher. Det är bara att spela så under längre perioder. Og lige til sidst, hvornår har du sidst scoret 2 mål i en kamp, en udvisning og få en mål annulleret og alt det her? Hvornår har du sidst været så meget i centrum? Ja, det blev ju så. Det kunne blivit åt andra hållet där när jag fick utvisning. Och om de gör mål där, då är det tufft för oss. Då är det 2 mål som det läge, men vi lyckas göra mål i boxplay. We need a hero! Lyckas göra mål i boxplay, och det är skönt när man sitter i utvisningsbåset att inte motståndaren gör mål utan att vi gör mål. Och sen gå ut där med en minut kvar och ja, men kände liksom att nu tar vi det här och får in det målet där, så det är nästan mer en lättnad än glädje just då, eftersom matchen har gått upp och ner och det känns som att vi ska vinna, och vi sätter den pressen på oss själva också, så det är mer lite lättnad kanske när vi lyckades vinna. Men att ha 2-0 här nu och spela hemma igen på tisdag, det är riktigt skönt. Lover på, det bliver til mere på tirsdag. Tak skal du have. Ja, tak så meget.